Morgonvarmningen precis avklarad. Snart bär det väg mot Växjö. Hur, hur rullar tankarna just nu? Uh, nej, men vi är spelsugna, vi är laddade. Uh, vi, har, uh, vi har tränat på här några dagar och hade några dagar ledigt innan det. Så att, um, nej, vi är otroligt laddade på att det ska dra igång Man kan ju säga att du ändå uh, ja, men har lite rutin från att möta Växjö i ett slutspel. Ni mötte de med Skellefteå förra säsongen i final. Hur är det inte att möta i ett när det väl vanka slutspel? Liksom. Nej, men de är duktiga. Liksom. De, de är väldigt eh, organiserade och liksom, eh, välspelade. De spelar otroligt tight och är noggranna. Liksom. Så att det, man måste vara, vara väldigt noggrann i sitt spel och eh, inte ge dem så mycket, men, men eh, försöka eh, spela, spela snabbt och, och hårt och eh, vara tajt. Liksom. Hur mycket liksom, har du med dig av din erfarenheten att, liksom, nu när du du vet vad som krävs för att gå till en final. Hur mycket har du med dig det in i detta nu? Liksom. Äh, nej, jag vet inte. Det är väl äh, lite både och kanske. Det är väl liksom, äh, jag har varit med om det tidigare och det äh, klart att man lär sig lite av det. Men samtidigt är det en, en helt ny situation nu och äh, nya förutsättningar. Så att, äh, jag vet inte om jag tänker på det så mycket. utan äh, Mer gå ut och fokusera på, på vad vi ska göra nu och äh, äh, ja, se till att börja bra här i den här serien. Det är många forwardskollegor till dig som har verkligen växlat upp på sistone. Du har ju varit väldigt jämn under säsongen, men hur... När man ser sånt som Daniel Saar och Everberg lyckas, hur, vad känner man som, som liksom medspelare då? För man ser ju hur hårt de tränar varje dag. Liksom? Ja, nej men exakt. Det är otroligt kul att se. Jag tycker både de spelarna och många andra har liksom krigat stenhårt under hela den här säsongen för, för att kanske komma tillbaka till den här formen som man vet att de, vet att de har. Och, nej, men det är såklart otroligt kul att se att, att det börjar stämma. Och, Um, börja funka för deras spel. Liksom, så att, uh, nej, det, är, det är kul och det är viktigt för oss. Det känns som att du, är, du har använt i otroligt många olika formationer och kastat lite hit och dit. Och, men sen, oavsett var du hamnar så känns det som att du har ganska lätt att anpassa dig, eller vad känner du själv? Uh, ja, men uh, lite så. Jag uh, försöker väl vara en spelare som, som är liksom pålitlig och, um, och ändå liksom går och, och Flyttar runt lite på och ändå vara, vara jämn, så det är väl någonting som jag liksom vill ha i, i, i mitt spel också. Så det funkar ganska bra. Vi har ju pratat, du och jag innan och många andra, om att ni har ju ingenting att förlora när ni går in i sådana här matcher just nu. Det plus att ni har en, ja, men mycket liksom vind i ryggen. Hur, hur roligt är det att spela då? Ja, det är grymt kul. Jag, precis den här underdog-känslan och, och, och samtidigt ha liksom bra stämma. Bra energi bra är en otroligt skön känsla, så att bygga vidare på den här och um, ja, men ta med oss den energin i ser här. Ja, det var ändå länge sedan ni spelade matchen. Hur sugen är du på att dra igång igen? Ja, jag är jäkligt sugen. Jag har köra köra nu.